I den här första lektionen av distansutbildningen för tillgänglig IT tänkte jag att vi skulle ta och bekanta oss lite med iPaden och dess knappar. Jag har här två bilder på två olika varianter av iPad. Den översta är en iPad mini och kan också jämföras med iPad 3 och senare. Den undre bilden är då en iPad 2 som är alltså en äldre variant av iPad. Om vi tittar på ovansidan på iPaden så finns det då en väldigt central knapp. Och det är på av-knappen. Den här knappen har också en annan funktion och det är att försätta iPaden i viloläge. Det vill säga alltså att skärmen släcks ner och den drar inte lika mycket ström. Man kan också backa upp den med den här. För att stänga av och på så håller man inne knappen i 3 sekunder eller mer. Då stänger man alltså av den. Och likadant för att sätta på den. Ett kort tryck däremot på den här knappen, då försätter man iPaden i viloläge. Ytterligare ett kort tryck så väcker man upp iPaden. Om vi tittar på högersidan av iPaden så finns det en liten knapp här som man kan föra upp och ner. Och det är ljud av eller på. Och man kan också ställa in den här knappen för att hindra skärmen att rotera när man roterar iPaden. Det finns lite större knappar också på högersidan och det är två knappar som justerar volymen upp och ned. I nederkant på iPaden så finns det då en knapp som heter hemknappen. Den här hemknappen har olika funktioner lite beroende på hur många gånger man trycker på den. Men som exempel så kan man säga att är man ute på en webbsida och trycker en gång på den här hemknappen så kommer man just till hemskärmen och alla appar man har där. Tittar vi vidare på ovansidan på en iPad så har man då ett hörlursuttag. Och man har en inbyggd mikrofon. Och här borta sitter då den där på av-knappen. Undersidan, där har man inbyggda högtalare. Och man har ett laddningsuttag. Det här fungerar också som uttag för om man vill docka till en dator. Alltså koppla iPaden till en dator. Tittar vi på en äldre version av iPad, alltså en iPad 2, så ser den ungefär likadan ut i knapparnas positioner. Och då har vi på av här, vi har ljud av eller rotation och vi har också volymknapparna här och naturligtvis hemknappen. Vidare på ovansidan så har vi hörlursuttag och mikrofon. Det som skiljer i uttag är ju att det här laddningsuttaget är lite bredare så att det är alltså en lite bredare kontakt till en iPad 2. Nu när vi väl har bekantat oss med knapparna på iPaden så är det dags att börja jobba med iPaden. Och det första jag tänkte vi skulle göra det är att skapa ett Apple-ID och det har ni säkert redan gjort när ni första gången startade upp eran iPad och så vidare. Men jag tänkte vi skulle skapa ett Apple-ID utan att man kopplar det till ett kreditkort. Det där kan ju vara bra i många sammanhang, speciellt om man jobbar på ett bibliotek eller i en skola och så vidare och har att administrera många iPads där
de olika iPads ska ha samma appar. Och man inte vill att personerna som använder det här ska ladda ner hur som helst med ett kreditkort i bakgrunden. Som ett första steg på detta här är ju då att man kontrollerar först att man inte är inloggad med något befintligt Apple-ID. Och det gör man då genom att klicka på appen Inställningar. Och sedan så scrollar man ner här till man kommer till iTunes och App Store. Så markerar man den och så ser man i högerfältet här att i det här fallet är jag då inte inloggad med något befintligt Apple-ID. Skulle jag vara det så kan jag välja att logga ur bara. När jag har kontrollerat detta så trycker jag på hemknappen en gång och kommer då tillbaka till hemskärmen. Nu är det dags då att skapa ett konto och det smidiga sättet att göra detta det är faktiskt att gå in i App Store. Och sedan så väljer jag att gå till de nedladdningsbara apparna. Och här har vi då olika former av appar. Det finns ju både betalappar och gratisappar. Och jag hade tänkt att vi skulle hjälpa Mr. Bean här, så jag klickar på den. Och får då upp informationen om appen och så vidare. Och så ser ni här att den är gratis. Så jag klickar på den här knappen gratis. Och får då frågan om jag vill installera appen och det vill jag ju. Och här märker då iPaden av att jag inte är inloggad och får då frågan om jag vill skapa ett nytt Apple-ID eller logga in med ett befintligt, men jag vill ju skapa ett nytt. Här får jag då frågan vilken butik jag vill handla ifrån och det är ju Sverige, så jag väljer nästa. Och får då fram licensvillkoren här. Jag scrollar ner och godkänner villkoren. Godkänns. Här ska man nu då skapa sitt Apple-ID och det blir då detsamma som vilken e-post man anger som Apple-ID. Och sen så väljer man då ett lösenord och det ska vara minst 8 tecken, varav en bokstav, en stor bokstav ska det vara. Sen så fyller man i vidare här. Man ska göra en kontrollfråga och det är just för att säkra Apple-ID:et. Vidare så kan man fylla i en alternativ e-postadress där man då kan få återställningen av ett Apple-ID. Man ska fylla i år när man är född och födelsedatum. Man kan välja att prenumerera om man nu vill detta. Och sen så klickar man på nästa. I nästa steg då så får man fram där man ska fylla i faktureringsinformation. Och där har man att välja mellan om man vill betala med olika varianter av kort eller så väljer man inget. Däremot så måste man uppge fakturaadress. Och när man har fyllt i det och klickar på slutför så drar då installationen av appen igång. Och för
fördelen med att göra på det här sättet är ju att man då kan köpa motsvarande kontantkort på telefoner där man köper ett kort laddat med ett visst belopp och sen knappar man in den här koden om det nu är en betalapp man vill köpa. Och på så sätt så kan man alltså samsas om ett och samma konto